låter ju som en, det måste vara klubben, deras policy. Alla måste ju vara tänka så. Man kan inte ha en utpräglad linje på pappret som man visar upp. Och sen ledarna och tränarna ska tänka så. När det skiljer sig åt där, då är det... Ja, men sen, säger man att alla ska få med, då ska alla få med. Ja. Och det gäller ju inte bara när de är 6 och 7 år. Nej. Utan då får du ju liksom leva hela vägen. Och är det inte det man menar så ska man vara tydlig med det. Ja. Det är svårt att hitta en ledare som är drivare. För det är, du får sitta och ringa 20 samtal för att få ihop ett lopp med Fredrik. Frågan är ju hur mycket mer arbete där. Det är, har man någonsin mätt det på något sätt? Ja, men det är ju som ett vanligt kortlag. Jag spelar innebandy i korta. Vi var 25 på pappret. Ja, det var ju verkligen 20 samtal. Alltså har du ett första lag, de är ju alltid där och tränar, och tar du ut i lag på en träning, du behöver kanske ringa max ett samtal till målvakten som inte var där. Men ska du ha som vi har haft ett andra lag och så sitta och ringa, bara det kan ta knäcken på en ledare och säga efter 2 månader att jag skiter detta, för nu har jag telefonräkningar på 10 000 ungefär. För att jag får ringa till halva klubben som står registrerad i Ukraina för att få upp ett lag. Men finns det ingenting mitt emellan där? Det gäller att hitta system för detta. För liksom det du beskriver det är ju att vi bedriver det som en seriös verksamhet med de principerna, men vi har den här sladden. Men om vi delar upp det och liksom, ja, vill du träna en gång i veckan och lösa den på livet, kanske man får ta större ansvar, du måste ha fler spelare i truppen, bla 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 och så. Ja. Någon som har analyserat eller pratat med Jitex på... De har ju en ambitionsgrupp och en utvecklingsgrupp. Hur funkar det där? Jag tycker det känns som en schysst möjlighet. Mm. Och det är väl en bra lösning och det borde man prata mer om. Det finns flera som har haft liknande lösningar, om man säger så. Men det kan det då, men också det stämplar tidigt, men det finns ju spelare som kan få en ganska avstämplad attityd till fotbollen när man är 14, 15, 16. Det är farligt att stämpla för tidigt, för rätt många av dem som kanske inledningsvis förefaller vara rätt så ointressant. Ja, nej, men det ska ju vara bra kvalitet då, men man kanske inte lika intensiv. Ett träningspass mindre per vecka eller någonting sådär. Men man ställer högre krav på närvaro på de här som ambition då. Och sen kan det växa fram det. Man ska aldrig liksom placera folk i fack. Det måste vara väldigt dynamiskt. Exakt. Och det tror föreningen har mycket att lära av det. Mm. Det liksom, vi tänker ju så här att hur ska vi vara i år? Hur ska vi vara i så här? Och så försöker vi hitta folk för det. Och så går det ett år till. Hur ska vi vara i år? Och så här. Man är alldeles för statisk. Och där tror jag också att man kan hitta då samverkan med en seniorförening som blir bland ambitiösa juniorernas extra träning då. Och så har man 2 eller 3 juniorträningar. Så, liksom, så delar man upp det. Så blir det inte att juniorlaget har liksom 4. Det är området då. En kort bara. Samverkan mellan lag. Eller det kanske blir en kort paus. Låt oss återkomma till det. Det jag skulle vilja säga att det här området då tycker vi är så pass allvarligt. Så i det här projektet föreningsmötet som vi har där 30 föreningar i Göteborg ingår. Och några av er är med. Har tagit fram ett häfte. Vi har jobbat med den här frågan. Ett dokument. Det här är en preliminär utgåva så vi ska jobba lite till på den och har ni några synpunkter på vad som kommer fram här idag så vill vi jättegärna. Så det är alltid en utredning där från Linköping. Vi vill gärna ta del av det. Hur som helst, här idag har vi tittat på en del och listat en del faktorer då. Ja, varför slutar man då? Då finns det ju en del faktorer listade här. Några saker har ni redan nämnt och kommit fram till i era analyser också. Så här är några, bara på rubriknivå då. Man kan också
också vända på frågeställningen så här, varför fortsätter man? Vad är det som gör att man fortsätter? Och så stärker de faktorerna. Mm. Vad menas med det här bra tränare? Jag tror det är precis det som står. Ja. Vad är det? Det är brist på tränare. Därför... Det är väl alltid en brist på bra tränare. Ja, det är sant faktiskt. Och på något sätt så är det väl så att barnen eller ungdomarnas krav på tränaren ökar i takt med att de blir äldre också. Som juniortränare kan man också säga att upp till man blir junior så är det ofta en föräldratränare som följer. Precis. Och sen så då, så men för junior och senior så är det mer, många har ju ambitionen att det ska vara en extern tränare, en arvoderad tränare. Och det är klart att då är det så att ofta är det seniortränarna som får bättre betalt och som anses vara mer status. Och det är klart, då kanske är de bästa väljer det. Och vad blir kvar till juniorerna då? Så det är en liten tuff konkurrens där kan man säga. Men det här är väl ett jätteproblem. Det finns ju inte många avlönade seniortränare i de för de lagen. I division 2 liksom. Det är inte jättehett. Och nej, så är det klart, juniorer, de är väl ännu. Så att det är ju lite svårt. Men det är klart, har du inte en bra tränare, för vad vi lägger i begreppet bra tränare, det är ju många saker, det är ju bra ledarskap och kunna entusiasmera gruppen, men det är också kanske kunna fotboll och bla bla, det är ju mycket. Och det är klart att har man en bra tränare så har man en bra verksamhet, va? Och det där vill ju folk gå med. Men det är ju inte alltid så. Jag tänker bara en sak, jag vet inte hur länge betygssystemet i gymnasiet är som det har varit. Alltså, du måste göra, du presterar direkt från början i första årskursen i gymnasiet. För du kan inte, har du matte så får du betyg per kurs, pang pang. Det blir inget slutbetyg i matte i trean, utan det är du tar med klantrar från början så du fan har ökt. Och då, det är också en grej till varför man måste kanske välja bort. Så det får nog så kolla mot hur det ser ut där. Det är inte rätt att knäcka det, men jag kan tänka mig att det påverkar. Ja, frågan är vad man ska göra åt det, och i det här häftet så listas ju några förslag då på hur man kan göra. Det är ju förstärka det som får folk på att stanna naturligtvis. Men det finns ju en rad olika ingångar där. Men hur länge har denna utvecklingen hållit på? Att sluta så många just det. Alltså den har på rätt länge skulle jag säga, för när vi började med spelarlyftet, vilket är 9 år sedan, då var ju det en analys där att antalet juniorlag var halverade de senaste 10 åren. Så den här processen har pågått i minst 20 år vad det gäller juniordag. Ja. Men har ni fortfarande gått ut på något sätt? Eller det är det ni försöker göra? Alltså fråga tjejerna. Alltså, de sa hoppas ni ja. Men det är klart man skulle kunna fråga. Ja, gå ut i klubbarna varje år och göra en uppföljning. Liksom, vad är det som händer? Eller varför händer det? Det är klart att... Det är bäst att fråga dem som det handlar om. Ja, och det har vi gjort. Ja, ni har gjort det. Och då har ni fått det här. Men tappas det fortfarande i mål och eller har trenden vänt dit eller? Ja, generellt så kan man säga att jag fotbollen inte tappar så mycket, men man väljer att inte få in av olika skäl då. Så att, och sen på tjejsidan är det ju kan man märka ett tapp. Och att tjejerna, och det ser vi på dels på att Adam blir yngre och yngre. Märks ganska tydligt, det är svårt att hitta de här tjejerna som är 25-30. Sen spelar ju fler, man säger, fler spelar seniorfotboll tidigare. Så om det juniorlag skulle jag säga fortsätter att minska, även om inte antalet spelare i den här åldern nödvändigtvis gör det. Så. En tes vi har att fundera på från förbundets sida, det är ju liksom att vi måste kunna erbjuda mer flexibelt utbud från oss. Och då står det 3 alternativ där. Och de som spelar elitfotboll då,
Jag spelar ju nationella serier, de här, vad de heter, juniorallsvenskan och så vidare, va? Nationella är lite mycket. Och sen har vi ju vårat lokala spelare GFF. Och det, förut då så fanns ju inte det nationella spelet, så spelades det lokalt. Det var ju liksom juniorserien i Göteborg, den var ju jättebra liksom. Men idag är den ju, man säger, rätt urvattnad liksom på det sättet. De bästa spelare de här. Och många då, det finns ju möjlighet för även breddlag att spela i de här juniorallsvenskan division 1. Och då väljer många att göra det, för det låter mycket fräckare. Nackdelen är ju bara att man får åka buss liksom i 3 timmar. Så vi kan inte det. Hur som helst, det är liksom lite olika nivåer. Och sen har vi den sista där, som motionsfotboll eller kartan. Där en helt enkelt en friare representationsformen finns. Där ska man inte behöva ha sin licens och bestämma i januari att vi ska ha ett lag som börjar spela serien i april. Så. Och där är faktiskt så att det är ordet just motionsfotboll. Det är faktiskt så att det kommer, det här är rykande färskt, alltså det kommer i veckan från Svenska fotbollsförbundet. Att man har nu bestämt att nu får man spela motionsfotboll. Det låter ju fantastiskt, men distrikten får alltså arrangera tävlingar, serier under arbetsnamnet motionsfotboll. Och då behöver man inte ha de här, man behöver inte vara licensierad och registrerad och alla de här grejerna som har varit förut. Utan det enda som krävs är att föreningen då som anmäler lag till de här tävlingarna, att man har en lagavgift eller en lagförsäkringshistoria. Så det kan man säga öppnat upp nu, så att nu får distrikt i Göteborgs fotbollsförbund skulle kunna arrangera serier som egentligen är identiska med Korpens erbjudande. Sen är det ju upp till oss att fundera då, ja, ska vi arrangera sådana turneringar eller serier eller tävlingar? Eller ska vi låta Korpen göra det? Det viktiga är ju att våra ungdomar spelar fotboll, kan man tycka. Liksom så. Skulle man då kunna leka med tanken att alla juniorer som har lagt av nu de sista 3 åren, ja, Fässberg till exempel, ja, att de ringer runt och sen startar de ett lag och hoppar in i den serien? Ja, ja, exakt. Eller de här nyanlända nu som många föreningar, ja, har i träning. De passar ju perfekt för det här. För de är ju möjliga att ha i vårt befintliga tävlingssystem utifrån att, ja, de kommer ju flytta och bytas ut och registrera en i april eller i januari. Då är vederbörande borta i april och då är det ny där liksom. Alltså det, så, det kommer inte passa alls. Däremot motionsfotboll eller möjligtvis korfer då. Det passar dem ju inte mycket bättre. Så att de kan funka verkligen så. Alltså, men det, ja, vi har uppfattningen av att vi har spelare som har spelat under lång tid hos oss. Ja, om du tänker på nyanlända, om man säger så. Ja, de är nyanlända efter ett tag, men... Ja, till slut. Och det är väl jättebra, för då är de ju integrerade, om man säger så. Men vår uppfattning är att ja, de flesta som kommer som är nyanlända, de har inte spelat fotboll i 10 år eller så. Har inte den nivån, har inte heller den... De har inte språket. Alltså, det uppstår en hel del problem innan de på något sätt kan integreras in i ett ålderslag i en lågdag. På sikt skulle vi vilja det. Och några kan säkert göra det. Men där pratar vi om att man börjar liksom att skapa en egen grupp i föreningen. En föreningsluss. Där de börjar att träna med varandra själva. Och utifrån den sen så kanske några då kan landa i ett juniorlag i ett ålderslag. Medan några fortsätter att träna i den här gruppen, som i sin tur då skulle kunna ha utbyte med andra som här nyanlända gruppen. Och det kanske också på sikt då skulle kunna samverka med de här som inte spelar fotboll för att bli bäst, utan mer för det är roligt. Alltså de här kallar det mer socialgrupperna, om man säger så, som finns i föreningen. Vi spelade Folka 16, klass 2 förra året. Ja. Och min uppfattning var att de bästa spelarna i alla lagen var nyanlända. Det finns några där då. Men lite annat. Men är det liksom 16 pers? För jag menar som puckare, om alla de har kommit så hade vi ju haft 20 sådana på vår träning. Ihop med mina killar, då de hade ju inte förstått varandra 5 öre. Så det är ju skillnad om det är 2 eller 3
som kommer i ett lag. Men när det är en hel grupp så är ju det bättre. Och det beror också på hur länge de har spelat fotboll, som sagt. Våra killar har ju redan spelat i 10 år. De flesta som kommer har ju spelat länge, men det är att de har inte det där lagspelet. De var ju väldigt skickliga med att dribbla och skjuta, men de har inte taktiken och lagspelet och kommunikationen. Dribbla förbi två spelare och passa till bästa spelaren som skjuter hårdast. Och sen är det... Du får bara tillbaka det med Korp. Du blev lite korpande. Det är så konstigt. Och tillbaka med de här mittgitterna då. De hade två korpar igång. Som inte jag hade någon gång. Jag har visst att Victor har spelat med. Så att jag kom upp på pizzerian där så hade de årsmöte med korpen. Men det var några som inte var på träning. Så fan, jag kom och träna istället. Men, och så det är jätteutbrett. Och det som är det för det. Där var ju också... killar som spelar i andra föreningar. Så. Och det går att göra det idag. Du kan anmäla ett föreningslag till korpen idag. Det bara, man skulle göra det mer i föreningens namn. Så att Lindholmen kan ha 2, 3 eller 4 korplag i gång som heter Lindholmen G. 85 eller vad de nu heter. Så. Och kanske då att det är kummarna. Och C-laget i Lindholmen är den typen av vi konkurrerar med C-laget, men det är klart att det är mycket roligare man kan göra utifrån föreningsperspektivet med våra tröjor och så att man kan köpa egna tröjor om det är samma typ. Och C-laget måste de vara registrerade och licensierade? Nej, det tror jag inte. Jo. För de är ju med i tävlingssystemet. Det är korta, jag är ju framme. Det enda nackdelen som vi ser är att man gör inte hur många spelare som helst.
Så då erbjuder vi en liten light-version. Och det är det några som är lite bekväma och så är vi spelar C-laget istället. Och så tappar vi fem spelare på grund av det. Det är den enda nackdelen vi ser. Samtidigt fördel att behålla dem i klubben, men vi har pratat om det. Och det kommer kanske att ta från reservfotbollen, inser vi också. Men samtidigt så du får det för in, så det är lite standby. Det är så att då det lönt Johan på jobbet, vad finns att spela det. Men det finns också en tillgång i rörande situationer. Så det är bra att vi kan använda dem. Finns det med på åldersgränsen? För Karpa? Ja, 15 år. Yngre övre. Yngre övre, nej, dödre. Ja, betyder det var chansen. Är det så att ni vill komma med någon synpunkt på det efter, så tar vi gärna emot det. Det är liksom inte riktigt färdigt. Det var en arbetskopia ni fick. Annars är märken att det kommer läggas ut då som en leverabel på något sätt från det här föreningsljusprojektet för våra föreningar att ta del av. Så, nu släpper vi det och så ska vi prata lite om vad GFF har för grejer. Om vi börjar med spelarutbildning så har vi gjort om den lite. Jag stänger av den här.